Vi går ner allihop och barnen är redo. Ni har fått stå där länge nu, stackare. Hoppas det inte fryser. Det gör ni ju säkert naturligtvis eftersom det är kallt. Nej. Snart ska bandet uppgifas av politiker och då ska vi förklara det inbyggt i hela. Den funkar absolut nära, tänk bara nära. Ja, nu tänker jag nära, det är jättebra. Nu är det barn som vi faktiskt ringer in. Men innan det så är det så att vi åker en vanlig flyttarsband. Så nu är vi flyttar ut, då måste vi ut. Eller jag tänker om. Härmed förklarar vi sjukhus på långa sjukhus invig. Joel Blomgren, Cornelia Karlsten, Melke Karlsten, Filip Danielsson, Andy Gustafsson, Hugo Gustafsson, Lukas Gustafsson, Erik Möller, Matilda Salomonsson, Hugo Stanfeldt och Melke Stanfeldt och Marcus Johansson. Det är de som nu ska ha den största applåden idag för de vadar! Jag tror att det var varmare i än uppe. På gött om jag nu. Och det kom handdukarna till att vara gott det har. Kolla, de kör hela. Är det varmt? Ja, det är varmt. Alltså det här halvtal. Lite lagom. De badar gör de, de badar komplikerna göra i eran egen stad. Mitt inne i stan. För så här bra är det när det nu har inbyggt det tillsammans med Katarina och de andra i kommunen. Nu ska vara lite musik igen, nu kommer det bli en partypatrullen. Bandet som uppfann musiken och bandet som har badat. Har ni badat? Ja, jag har badat.